Nej, men hej på dig. Jag tänkte vi skulle ta och prata lite grann om rappers. För rapper, det är ju en fråga som har dykt upp. Och det kan man ju fundera på vad det är för någonting. Jag tänkte vi skulle ta och göra en liten sida som använder sig av en rapper. Och vad är då en rapper? Ja, en rapper, det är bara ett namn. Vi kan kalla den för Hassan om vi vill. En rapper är det namnet som man brukar använda. Och en rapper är ett element som inte tillför någonting överhuvudtaget. Men vi har den på webbsidan för att den ser till att omgärda alla saker. Alla element som finns på en webbsida ser man till att lägga inuti rappen. Rent tekniskt så brukar raden efter body innehålla ordet rapper. Man brukar göra en tom divlåda som innehåller ordet rapper. Och sen så slutar rappen på raden ovanför snedstreck body. Så just rappen är ett element som vi bara lägger på och sen så placerar vi alla andra element inuti denna. Jag tänkte vi skulle ta och göra ett litet exempel, och då börjar vi med tomma filer och så tar vi och gör helt sonika lite exempel på vad vi kan använda en rapper till. Vi börjar från början. Här har jag framför mig jag har gjort en mapp som heter Rapper Demo. Och det är det enda som finns där. Och sen så har jag öppnat min mapp Rapper Demo i min texteditor, min kära texteditor skulle jag till och med vilja säga. Så det vi gör här i min rapper-demo är att vi lägger till en ny fil. Vi kan kalla den för rapper.html. Jag kommer att behöva en stilmall, så jag skapar mig även en style.css. Men vi börjar med html-filen i vanlig ordning. Jag skapar mig ett tomt blankt html-dokument. Tar och editerar lite här. Rapper demo för den här heta. Så där i min rapper demo så vill jag ju ha, jag vill först och främst länka in min stilmall. Så vi säger linker eller lika med stylesheet, och den finns där. Så nu har jag länkat in min stilmall i den där också. Jag känner på mig att jag vill ha lite fonter. Jag har en liten kort väg för att länka in lite Google-fonterna, och de är Open Sans och Oswald som jag länkar in där. Så, nu har vi en liten grundstomme här. Vi kan väl ta och börja med att infoga lite text. Återigen har jag ett litet snabbkommando. Skriver bara bacon, och så infogas tre stycken paragrafer med lite bacon ipsum text. Vi kan väl ta och klicka på våran HTML-fil och se vad vi har än så länge. Inte ett spår av en rapper vad jag kan se i alla fall. Så där har vi i alla fall hur filen ser ut ännu. Jag tror vi tar och lägger på lite rubriker på det här. Detta är min rubrik nummer 2. Kan väl lägga på lite sådana där rubriker. Här kan vi väl ha en rubrik 3 förresten. Som ni märker så har jag både kodfönstret öppet här och den här webbläsaren öppet där. Och sen så använder jag Alt Tab för att hoppa mellan de här. Jag gör någonting, sparar det och skriver någonting och sparar det. Ctrl-S, Alt-tabbar och Ctrl-R för att reloada och titta på vad förändringen blev. Så där. Nu har vi en liten grundstomme här. Det är ju inte speciellt vackert, men hur det ser ut, det fixar vi i vår stilmall. Vi kan väl ta och lägga lite stil på vårt body-element till att börja med. Jag vill ha en liten bakgrundsfärg. Thistle säger vi. Och sen så vill jag byta lite fonter. Så jag säger font. Vad ska vi ta? 1,2 rem. Och då ska huvudfonten vara
OpenSans, för den lånade jag. Och som fallback fonts så säger vi att jag vill använda mig av en Sans Serif som fallback font på det där. Jag vill ha lite stil på mina H2 och H3 taggar, så jag säger att för H2, H3, på det sättet så kan jag berätta båda taggarna så att säga. Jag vill att H1, mina rubriker, ska ha en font family på den där andra som vi hade, Oswald-fonten. Som backup så tar vi även på den där en sans serif font. Vi kan spara, hoppa tillbaka och reloada, och vi ser att vi har ett litet annat utseende. Jag ser att jag har fått en annan bakgrundsfärg på grund av att jag skrev just background color. Jag har fått ett generellt typsnitt på sidan som är Open Sans. Det är det här som är Open Sans. Och för rubrikerna H2 och H3 så har vi här uppe Oswald-fonten som jag använder mig utav. Jag vill som sagt göra en wrapper på den här sidan, för som ni ser så sidan är ju gjord än så länge av H2 och P-taggar. P-taggarna exempelvis, bara för att ta något exempel här. P-taggen är ett blockelement, den sträcker sig över hela skärmen. Smidigast att se det, jag brukar använda färger. Om vi tar och säger för P-taggen att vi vill ha en background color på något, sparar och testar det, då syns det rätt så tydligt att just P-taggen är ett blockelement som sträcker sig över hela sidan. Den får en vidd automatiskt på 100% när vi använder den där. Så, i min wrapper nu, så vill jag, eller i min HTML-fil, så vill jag skapa mig en wrapper. Och wrappen börjar vi på raden under body. Kallar den här för wrapper. Snedsträck div får jag flytta och lägga längst ner. Så jag sparar det här. Så på raden under body, där skapar jag nu min div-ruta som jag kallar för wrapper. Och på raden ovanför snedsträck body så slutar jag min div-ruta. Vad ska vi då ge för stilregler på denna wrapper? Jag kommer åt min wrapper. Jag kan stila min wrapper genom att säga .wrapper. Eftersom wrapper är en klass så kommer jag åt den i stilmallen med att säga .wrapper. Låt oss säga att jag vill ha en bredd på min wrapper på nice round figure, 1000 pixlar. Reloada sidan och ser att 1000 pixlar bort här. Där slutar min sida. Jättetjusigt. Vad vill jag ha mer? Vi kan väl ta en liten annan bakgrundsfärg på den här. Låt oss dra till med EEE som betyder nästan vitt. Hoppas att ni noterar att jag skriver oftast en rad. Alt-tabbar, reloadar och ser vad som händer. Sådär, nu har vi fått en wrapper på min sida här och wrappen gör att saker och ting ryms nu för tiden inom de här pixlarna som jag hade där. Jag vill centrera min låda för jag vill att min wrapper ska ligga på mitten av sidan. Så för att centrera det hela så säger jag margin 0 auto. Nollan här, för nu ger vi två värden till margin. När man ger ett värde till margin så kommer det att bli margin som anges på alla fyra sidor om lådan. När vi har två siffror, 0 och auto är siffror. 0, den första sidan, betyder upp, ner. Hur mycket marginal vill jag ha upp och ner? Jag vill ha 0 pixlar upp och 0 pixlar ner. Det andra ordet här, auto, betyder att räkna ut hur mycket det blir och sätt lika mycket på höger och vänstersidan. Skärmen eller viewporten som jag ser webbsidan i har ju en viss bredd och wrappen, den ljusa delen av sidan, är 1000 pixlar. Men jag har en 400 pixlar ungefär över på sidan här. Det är nog inte mer än 250 ungefär. Skitsamma.
Om jag nu säger margin 0 out, då betyder det att lägg inte till någon marginal upp ner, men räkna ut hur mycket som kan behövas på höger och vänster sidan. Vi sparar det där och tittar och ser att vi fick en centrerad sida, precis vad jag hade tänkt mig. Det första jag noterar här är att det ser ut som om någon har med hammaren bankat in orden mot kanten. Det där är inte läsbart. Jag vill ha lite padding på det där. Återigen så använder jag två värden för paddingen. Första värdet är upp ner. Lite padding kan vi väl ha där. 0,7 rems exempelvis upp ner. Höger vänster, ja det var ju där problemet var. Det var ju där som bokstäverna kändes inhamrade. Vi drar till med lite mer padding. 3 rems på den där. Sparar, alt-tab och reload. Och då ser vi att vi fick nu lite space mellan kanten och bokstäverna. Det känns inte alls som om de sitter inhamrade. Jag tror 3 rems kanske var lite att ta i. 2 rems blir bra. Så på det där sättet så kan jag då använda mig av en wrapper för att göra det hela. Jag tänkte längst ner på sidan vill jag ha en footer. Och alla saker som jag lägger till här ska ju finnas inom min wrapper. Så vi gör en liten footer. Den kan innehålla ordet eller... Vi gör en liten H2-tagg. Avslutningsvis står det på den där. Vi kan titta hur det ser ut. Ja, det ser ju jättebra ut. Kanske eventuellt behöver stilas upp lite grann. Vi hoppar till stilmallen och stilar upp den här foten lite grann. För foter så vill jag ha den här exempelvis lite annan bakgrundsfärg på. Så jag säger background color tomato. Tomato blir bra. Texten vill jag ha i mitten, det vill säga textline center. Jag vill ha lite padding runt om det här. 1 rem så blir det lika mycket padding runt om på alla sidor. Och sen så vill jag ha en lite större text där jag säger font size på 4 rems exempelvis. Sparar och testar det där. Så där, trevlig foter, mycket trevlig foter. Jag vet lite osäker på hur den lila färgen sjunger med ihop med tomatfärgen, men det är inte därför vi är här. Jag vill ha en headerbild längst upp också. Nu gör vi som så att alla saker lägger vi till inom min wrapper. Så om vi tar och lägger till exempel, vi gör en divlåda här uppe som vi kallar för logo exempelvis. Och i logo så lägger vi till en liten bild. Den här bilden som jag lägger in nu, den är 1400 pixlar bred. Min wrapper, om vi tittar på den, är 1000 pixlar bred. Kommer det här att funka? Vi reloadar och tittar. Funkar inte alls. Bilden sticker utanför min wrapper. Om vi lägger in en bild som är större än vad wrappen är, kommer det här inte att fungera. För att det här ska fungera så måste vi säga till bilden att du får maximalt vara si och så bred. Bilden kan jag hitta genom att gå in på logo. Och i logo finns det en IMG-tagg. Så vi fixar det där. I min logo. Inuti logo finns det en IMG-tagg. Det vill säga min bild. Min bild ska ha en bredd på 100%. Det vill säga den ska bli lika stor som sin förälder. Inte större och inte mindre heller för den delen. Sparar och reloadar och vi ser att den här bilden nu ryms inom min wrapper. Eftersom jag berättade att bilden just ska vara maximalt, eller rättare sagt, den ska vara 100% bred. Den ska ta upp hela bredden av dess förälder, det vill säga wrappen. Så, om jag nu vill så kan jag ju göra en sidebar i den här. Ska vi ta och göra det där? Jag vill ha texten här i en del på sidan. Och så vill jag ha en sidebar som ligger bredvid. Hur löser vi då det där? Ja, jag vill skapa mig två element helt enkelt.
texten som finns ska finnas kvar. Den ska bara floata till vänster och så vill jag skapa mig en ny tagg. För att lösa det där så tar vi all text som vi har, klipper ut den och lägger den inom min main tagg. Så nu har jag en main tagg som innehåller all text. Efter min main tagg så vill jag ha en sidebar och i sidebaren kan vi väl låna exempelvis ett stycke text. Kopiera den där texten och klistrar in där. Om vi nu tittar på sidan så kan väl jag brukar göra så här att jag brukar skriva ordet sidebar exempelvis där så vet jag vilken text som det handlar om. Som vi ser nu så landade ordet sidebar här. Jag har inte på något som helst sätt fått till det här att vara en sidebar. Men sådana saker är bara en stilmallsändring. De två sakerna jag har infört är ju min main och min aside. Det är de här två sakerna jag behöver ändra på. Min main-del ska ju ligga till vänster, så jag säger att den ska ha en bredd på 60%. Min sidebar ska också finnas på sidan. Låt oss säga att den ska få en bredd på 30%. Nu är det ju så att 30 plus 60 inte blir 100%, men de här 10% som är kvar, de låter jag vara där. Main-delen ska floata till vänster och min sidebar ska floata till höger. Nu har vi lagt main-delen på vänstersidan och sidebaren på högersidan. För att det här inte ska ställa till det så måste jag berätta att någonstans vill jag sluta denna. Vi kan förresten ta och spara och titta på hur det ser ut. Det blev ju lite knepigt här. Som ni ser så blev det inte alls som jag hade tänkt mig. Anledningen är att min footer ska ju nu för tiden sluta och floata. Så det jag behöver säga är clear colon both på min footer. Hoppa tillbaka och tittar. Och då blev det precis som jag hade tänkt mig. Jag har en del här. Och jag har en del här som är min sidebar. Vi skulle kunna ge en liten annan färg på sidebaren också. Så att vi tydligare ser vad det är. Ska vi ta någon hemsk färg? Antikvit får den där bli. Vi sparar och testar. Nu syns det tydligt här att våran sidebar är en del för sig. Jag tycker det är lite tajt med marginalerna så på min sidebar vill jag ha in även lite padding. Paddingen upp ner behöver inte vara något och paddingen höger vänster, vi kan väl ta en rem exempelvis så att vi får i alla fall lite padding på den där. Vi reloadar sidan och ser att nu ser inte längre bokstäverna ut som att sitta inhamrade mot det här. Så, vad har vi då gjort? Om vi spolar tillbaka lite. Det mesta av den här filen är ju bara text helt enkelt. Det vi har gjort är att vi har skapat oss en wrapper som börjar på raden under body. Den slutar på raden ovanför snedstreck body. I den här så har vi då lagt en div-låda som innehåller min logotype-bild. Det är den vi ser där uppe i bilden. Därefter så har jag gjort två delar på min sida. Jag har gjort en del här som vi kallar för main-delen. Det är den där. Den börjar där uppe, innehåller massa text och slutar där nere. Efter det så har vi gjort en sidebar. Det är den som vi har med den läckra bakgrundsfärgen där. Så sidebaren innehåller även den lite text. Och sen avrundningsvis så har vi en footer med en text i och det är den foten vi ser här nere. För att detta ska funka så har vi gjort oss en wrapper. Vi har sagt att wrappern ska vara si och så bred och ha en viss bakgrundsfärg. Den där köttade vi på för att kunna få det här centrerat. Efter det så la vi på våran main-del och våran side-del. Och fotodelen finns ju kvar, men för att webbläsaren ska veta att den ska sluta flota
så lägger vi på den här clear colon both. Och på det sättet så kan vi helt sonika skapa oss en wrapper, och jag tror att vi förhoppningsvis har fått lite bättre koll på varför man använder en wrapper och hur den är bra. Wrapper är egentligen ett element som inte gör någonting. Vi använder inte elementet wrapper till, eller vi använder inte divlådan wrapper till att göra något vettigt så att säga. Men det är ändå en av de mest viktiga sakerna som vi har på sidan. För det är den som gör att vi lätt kan bestämma var alla prylar ska finnas någonstans. Så att göra en webbsida utan en wrapper, det har man inte gjort på 20 år. Så det ska inte ni heller göra. Skapa alltid en wrapper. Det är så man gör det smidigt för sig själv att kunna göra sidan vad den är, vad det lider. Så, det var bara ett litet instick om vad en wrapper är och hur den funkar. Tack för mig. Hej på Space.